Hello everyone. Japp, jag är tillbaka igen. Vi är 75. Vanlig lördag. 29 juli. Hagmyren. Då kör vi på. Avdelning 1. Voltstart. Det favoriten är nummer 4. Pole position. Kuskandring, Örjan Kivström står över. Då är det Mika Fors istället. Då är det en liten nackdel faktiskt för Örjan. Känner ju alla det nästa ut och innan. Så här är ju fjärde spår också. Ja, det bögar det jag ska vinna, men det kan bli struligt för fyran. Så min första häst just därför är nummer 7. Invisible Sun, som jag tror får överta ledningen. Finns en liten chans att ettan stretar emot det här nordiska Tomma. Men jag känner på mig att sjuan får överta. Därmed chanspickar jag nummer 7, Invisible Sun. Spårar runt om. Vidare för den som vill gardera. Här är ju såklart nummer 4. Nummer 1, Nordic Star Thomas, som kan få ryggsjön. Eller om den håller upp ledningen. Och nummer 11, King Only The One med Daniel Wejersten. Men chansbygg 7an i första. I avdelning 2. Där favoriten nummer 2, Aragornas med Magnus och Ljuse. Går bortfuta runt om. Perfekt spår. Och därmed spik. Inleder med 2 spikar alltså. Första motbudet är nummer 6. L.A. Bocco. Ifall den kommer till ledningen. Nummer 7. La Raja med Konrad Lugauer. Som jag tror tar hand om täten. För jag tror att trean Adelston tar spets initialt och släpper till sjuan. Om sjuan strullar till det, då är det ju fyran och sexan som kan få ta över. För jag tror inte Ulf Olsson kör i spets med Adelston. Så spik på nummer 2. Därefter är det sexan, sjuan och fyran. Vidare avdelning 3. Kortdistans autostart. Favoriten är nummer 6. Jobbspost med Mats E. Ljuse. Ja, den galopperar ju sist från samma spår och samma startmetod. Ja. Det kan hända samma. Igen. Det är ju aldrig bra. Spiken här som har galopperat loppet innan. Därmed vill jag ha med nummer 5. Deeply Express som har chans på spets. Likaså nummer 1. Emir med Magnus och Ljuse. Timon Ormos hus. Amerikansk vagn. Intressant. Kanske kan öppna snabbare. Och så vill jag ha med skrädaren nummer 2 som har perfekt spår med Oskar Jansson. Den är ju nere och nosar på höga halva tidigare. Skulle den göra en liknande prestation så kan den vinna. 1, 2, 5, 4. Vidare. Avdelning 4. Kallblodslopp. Det är min första häst. Nummer 1. Trö Kasper. Som kanske vinner. Äntligen vinner. Perfekt spår. Ulf Olsson, bra. Kallblodskusk. Ja. Kan vara en chanspick för de som vill. Men jag vill ha med 2an som visade fin form sist och vann. Nummer 3, Delinitz som har bättre tider än 1an och 2an. Och så vill jag ha nummer 13, Volt. Alltid Mats Ljuse måste man ha med. Så gott det går när det är kallblodslopp. Så det får bli 13. 3, 2 och 1.
Vidare avdelning 5. Där favoriten är Redén häst igen. Nummer 7 gick en. Nu kör ju Magnus och Ljus istället för Jan här. Vilket den här gången tycker jag tvärtom det är en liten fördel. För Magnus och Ljus är lite mer offensiv. Och det kan passa hästen bättre. Den kan till och med få överta av antingen femman eller fyran här. Kanske 1-0 lille chans på spets. Därför har jag med en sån skräll. Konstigt nog 5% bara än så länge. Alltså vill jag ha femman. Ifall den tar sitt spets istället för 1. Rob the Bank med Ulf Olsson. Men 7 tror jag kan fixa den då. Men det är ju långt ute där. Så det kan bli problem om femman vill behålla spets. Då bäddar det för nummer 11. The Crazy Horse med Daniel Wejersen. Så det får bli 11, 7, 5 och 1. Vidare. Avdelning 6. Det här är för mig det klurigaste loppet. Och favoriten är nummer 5. Pretty Primadonna som körs av Per Linderoth den här gången. Ja, det är ju voltstart och 5:e spår. Ja, och hamnar ändå. Den ska garderas därför med nummer 6, Helena Fagra, som har chans på spets. Detsamma gäller nummer 7, Borups Valmo. Nummer 9, Yes Angel med Ulf Olsson, som har bra form, hästen alltså. Och nummer 10, Michel Vineo, som kör en häst som också har bra form. Blir fast sina stora bra tider. Och nummer 14, Isabel Cash, som kanske äntligen får vinna nu med Magnus och Ljuse. Nummer 14, 10, 9, 7, 6, 5. Jag skulle vilja ha med nummer 8 också. Ja, bra smygläge här bakom 1. Men 1 tror jag släpper ifall den får spets, för den har inte så toppen form faktiskt. Så det kan ju bli 3/4 innan för 8 och har svårt att hitta ut sen. Därför chansar jag bort det. Annars är det helt öppet lopp där. Så det får bli 5, 6, 7, 9, 10 och 14. Och så sista avdelning. Det här favoriten är Kochia Dara häst. Som återigen körs av Magnus och Ljuse. Nummer 8. Zaudi AMG, som jag tror faktiskt vinner. Men det sista loppet, jag gillar aldrig att ha spik i sista. Och så kan det vara så att nummer 2, Night Brodde, håller spets, håller ifrån sig nummer 7, Million Dollar Aim. Och kanske 1, Aitos Kronos, blir fast i 2/3 invändigt. Och från 8 spår kanske det strular för Magnus Ruse. Då kanske den får sin lugna tempo där. Konrad Doga och glider undan. Man vet ju aldrig. Så därför vill jag ha med 1, 2 och 8. Den som vill ha med hästar så är det ju nummer 7 i första hand. Ifall den får spets. Och därefter nummer 9 och 10. Intiboko är intressant som storskrädda. För den har fått lopp i sig och kan få perfekt smyglopp. Men ja, jag tar i alla fall 8, 2, 1. Den sista, den som vill spika, spika nummer 8. Så där mina vänner. Det var hela systemet. 500 kronor ungefär. Då önskar jag som vanligt lycka till. Och ha det så gott. Hej då!